Det kan väl sova på stålsödet? Nej, för fan. Ja, det är inte full, men... Vad är det? Vi lovar då. Ja. Du måste lova först. Du kan inte sova här med. För jag alltså ska jag köra så får jag lämna här nu. Antingen kör du och jag ihop. Nu. Jörgen. Ja, 1000. Ja, men sluta. Kom inte ingen upp då. Ja, men kan vi leva så? Ja, men så kan vi väl ligga på kajen här nu. Ja, Ja. Kom inte ingen upp då. Gör det, gör det. Ja, men på lova nu då. Vi är ju i landet Ågesson nu. Det är vi. Ja, fan alla håller dum. Jag vet inte hur det var. Ja.